Hejsan. Vi har nu fått in 2 stycken väldigt exklusiva varianter av e-cigaretter. Eller egentligen e-vattenpipor. För att de är byggda och konstruerade utifrån en vattenpipares rökning. Där det framförallt handlar om väldigt mycket smak och väldigt mycket rök. Så vi ska titta lite närmare på dem. Det är Huki Shisha. Och det är Huki Shisha Classic. Och det är Huki Shisha Royal. Vi öppnar upp askarna så att ni får en närmare titt på själva produkten. Och där har vi Huki Shisha Classic. Och Huki Shisha Royal. Så där, båda de här produkterna är väldigt kraftiga. Det känner man. Båda har en rejäl tyngd, båda är gjorda av rostfritt stål. Den enda stora skillnaden är, förutom storleken och utseendet, att Royal har en upplyst logga i LED. Båda de här rymmer 6 ml vätska. Båda har batterier på 1900 mA eller 3,7 volt. Batterierna håller i ungefär 380 puffar innan de behöver laddas om. Och 10 ml vätska räcker till ungefär 480 puffar. I asken så finns givetvis också en laddare. Det ligger i en ask så här. Och det är en kombinerad laddare som går att använda både som USB med USB-sladden eller i vanligt vägguttag om man vill det. Vi ska titta lite närmare på hur man använder produkten och hur man ska göra första gången. Så där, när det är dags att använda en Huki Shisha så skruvar man loss huvudet först. Loss munstycket. Vänder på den upp och ner. Och här ser man en liten gummiplupp. Den dras ut. Så. Och sen fyller man på med vätska i hålet här bara. Den rymmer 6 ml och en standardflaska sån här är på 10 ml. Så det är lite mer än halva flaskan som ryms i den här behållaren. Fyll i huvudet. Nu kör jag klassiken dubbeläpple här. In med den i hålet. Och pressa. Och så kör vi in. Nackdelen med de här är att man inte ser hur mycket man fyller i. Alltså hur mycket vätska det finns i huvudet. Men det man får göra då är att titta på hur mycket vätska det finns kvar i flaskan istället. Så har jag ungefär halva kvar så vet jag att jag i princip har fyllt huvudet. Så vi kör i lite till här. Det man kan göra också är att fylla i så att det precis kommer, alltså svämmar över. Då kan man bara torka av det så vet man att den är smockfull. Det är lite mäckigt för att det skapas ett vakuum när man pressar här. Om man trycker ner spetsen för mycket. Så där. Så. Då har vi fyllt huvudet. Och då tar vi den här gummipluppen igen. Och trycker tillbaka den. För att täppa till hålet. Så där. Och sen ska den här alltså vändas på åt det hållet. Och det är alltså åt det hållet så att ni förstår. Precis så som den ska vara. Och sen ska den stå så i 5-10 minuter ungefär. Så att förångaren, den här nedre delen, suger åt sig så mycket vätska som möjligt. För den får aldrig vara torr vid användningen. Är den torr så bränns förångaren direkt och är förstörd och börjar bytas ut. Alltså gör man det på rätt sätt så ska man kunna använda den här vid flitigt användande i alla fall 10-15 dagar. Det man kan göra om man har bråttom är att innan man fyller i tanken som jag gjorde nu så kan man lossa på förångaren. Den ser ut så här. Och så kan man på det här nätet droppa cirka 5-6 droppar vätska. Och sen skruva tillbaka den och fylla på vätska. Då kanske man inte behöver vänta lika länge, men det är fortfarande bra att vänta ett par minuter innan användning. Men medan du väntar så ska den stå åt det hållet alltså. Så vi låter den stå 10 minuter och sen teströker vi. Så där, nu har det gått ungefär 10 minuter och innan vi ansluter huvudet till själva batterienheten så inhalerar vi utan ström 3-5 gånger. Och det gör man varje gång man har en helt ny förångare. Men inte när du bara fyller på vätska utan
Byter du förångare så måste du köra den här processen en gång till. Har du en förångare som redan är fuktad sedan tidigare så kan du hoppa över just det här momentet. Men nu är det ny och då gör vi så här. Sådär. 4-5 gånger, sen ansluter du den till batteriet. Dags att testa. Vi måste givetvis också testa Hooky Royal. Riktigt nice.